När vi var i Vilhelmina igår, då började vi med att sjunga Min Jesus lever. Nu ska vi sjunga en Åge Samuelsens sång. Han lever, ja han lever, kan aldrig dö igen. Och då står det ju där, det är hungriga han mättar. Visst är det bra? Om du känner hunger, längtan, han mättar den här. Då. Vi ska läsa det i flera etapper
Och vi kommer att lägga upp det så att först kommer jag att tala nu här på eftermiddagen om det som sker i och omkring före och efter Lammets bröllop. Och sedan nästa avdelning, det blir den slutliga striden mot ondskan när det gäller när Jesus kommer i synlig bemärkelse och upprättar sitt fridsrike på jorden. Och så en tredje avdelning som jag skulle tänka mig blir efter serveringen blir om tusenårsriket och Satans fullständiga förintelse och allt vad ondska heter. Så vi ska börja i ett välkänt sammanhang som talar om Lammets bröllop. Och vi ska läsa de här härliga verserna. Jag ska inte läsa allt för mycket, men har ni Bibeln med så kan ni naturligtvis om ni vill följa med. Men annars skulle jag ge er rådet att ta papper och penna om det finns möjlighet. Och skriva upp bibelställena så kan ni sedan i lugn och ro gå igenom det hela om ni missar något ställe. Och vi läser då först ifrån Uppenbarelseboken 19 och ifrån den sjätte versen. Den sjätte versen. Uppenbarelseboken 19 och ifrån den sjätte versen. Ner till den nionde versen. Och jag hörde liksom rösten från en stor skara som bruset av väldiga vatten och dånet av kraftig åska. Och det sa, halleluja, Herren vår Gud den allsmäktige är nu kung. Låt oss glädja oss och jubla och ge honom äran, för Lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Skinande rent linne har hon fått att klä sig i, och linnet är det heligas rättfärdighet. Och ängeln sa det till mig, skriv, saliga är de som är bjudna till Lammets bröllop. Herre, vi tackar dig för att du har bjudit oss till detta bröllop. Och vi tackar dig för att vi har det här som det härliga målet. Att trösta varandra med, kära Jesus. Tack för att vi inte behöver vara rädda. Och vi behöver inte frukta. För vi har ett mål för vår vandring. Halleluja. Herre, vi tackar dig. Tack för den gemenskap vi får känna. Då vi vandrar i ljuset. Halleluja. Och upplever gemenskapen med varandra. Och att ditt blod renar oss, helgar oss och gör oss vitare än snö, Herre. Vi tackar dig, Herre, för den fullkomliga renheten som vi inte kan skaffa oss själva, utan som ditt blod hjälper oss med att leva i. Tack för den vita klädnaden. Tack för reningen i Lammets blod. I Jesu namn. Amen. Det här är ju ett underbart sammanhang. Och det föregås utav församlingens uppryckande. Och det står här i lovsången till Lammet och Lammets brud. Låt oss glädjas och jubla och ge honom äran. För Lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Här går man tillbaka till någonting som har hänt, som orsakar denna fantastiska glädje i himlen. Denna fantastiska händelse som vi kallar Lammets bröllop. Dess brud har gjort sig redo. Och det är där vi lever idag. Det är idag vi ska vara Kristi brud. Som gör oss redo för Lammets bröllop. Det är det vi har i Matteus 25 också, som min bror nämnde om. Hur det oförståndiga och det förståndiga
väntade brudgummen visserligen, allesammans. De hade gått ut för att möta brudgummen. Det var deras syfte. Men de hade kommit in i felaktiga tankar, en del av dem. Och de tyckte det dröjde här. Och de såg inte till att ha vad de behövde för att vänta. Utan det, så som även det förståndiga, somnade allihop. Och där befinner vi oss idag. Inte för att jag vill säga att hela kristenheten har somnat. Men en stor skara av bekännande kristna visserligen har somnat när det gäller att vänta Jesus. Man försöker med olika teologier, och man har börjat med en lyckoförkunnelse om att vi har bara ljusare framtid att gå fram emot. Vi ska möta Jesus på Oljeberget och där ska vi upprätta tusenårsriket. Jag läser inte så i min bibel. Utan jag läser, som jag sa till min kära broder hemma i församlingen, pastorn där, att jag förkunnar att först ska Jesus hämta oss till himlen. Och jag längtar inte till tusenårsriket i första hand, för det blir här på jorden. Jag längtar till himlen. Halleluja. Och därifrån, där ska vi fira lammets bröllop. Och efter det ska vi komma som lammets brud. Halleluja. Ner på jorden. Och då ska han upprätta tusenårsriket. Det ska vi återkomma till senare. Men vad vi nu lever i, vänner, det är att vi har gått ut för att möta brudgummen. Och den där sömnaktigheten, den vill komma in i alla slags församlingar. Finns ingen församling idag som inte rubbas i de här uppfattningarna. Och det blir nästan en klyvning i många församlingar. Men jag är glad för att tillhöra det som inte känner utav den där klyvningen, så att jag måste ta någon speciell het leverans av diskussion och detta. Utan jag väntar Jesus. Vi väntar Jesus. Sen får de säga vad de vill. Jag brukar i all kärlek säga att det blir en glad överraskning för dig när du slipper vedermödans elände och får komma hem till himlen. Det finns det som menar att vedermödan behövs för att församlingen ska luttras. Ja, då är det ju synd om de som inte fick vara med i vedermödan. Då blir de inte luttrade. Nej, alla generationer som har gått innan. Det är att bestämma tid och rum nästan. Att mena att först ska vedermödan ske. Jag hörde en bibellärare en gång som sa att jag vet i alla fall att Jesus kommer inte än på 7 år. För att än har inte vedermödan börjat. Det är ganska kusligt. Så mina vänner, låt oss vänta Jesus. Och inte somna så pass så att vi blir andligt slarviga. De här oförståndiga jungfrurna, de blev slarviga helt enkelt. Slarviga i sin kristna tro är det många som är då. Slarviga. Man unnar sig på sig, eller man gör allt möjligt som egentligen man aldrig skulle göra om man var brinnande kristen. Utan man förnöjer sig med sånt som inte är rent. Och man har inte med kraftresurserna att göra. Men det finns de som har det, halleluja. Det finns de som vill ha med andens olja att göra. Och det ville det förståndiga. Det ville vara med den helige andens olja att göra. Så när anskriet, som det står i 17 års översättning, gör, se brudgummen kommer, då vaknar de allesammans. Det blir väckelse. Därför tror jag att det här budskapet om att Jesus kommer snart, det är en nyckel till väckelse. Och jag tror att det kommer att finnas en väckelse parallellt med den ogudaktiga okultismen och allt detta som går fram i världen. Det finns en väckelse som är av den heliga andes smörjelse som ska styrka oss som väntar Jesus. Och vi ska få mod att stå för denna sanning. Och vi ska få se människor bli frälsta genom denna sanning. Och börja vänta Jesus, mina vänner. Det är en underbar nåd. Det är förståndiga. De visste vad de skulle göra för att vara redo.
För att han hade inte kommit där. Men i de nyare översättningarna är det så bort i tok skrivet ibland. Så att det blir helt fel. Här i den här, jag har köpt den allra senaste svenska folkbibeln. Och jag köpte fel. För att de hade en på, det gjordes en 2016 tyvärr. Eller 15. Den fick jag tag i. Och den är inte alls så bra översatt. Och det säger de som kan det här mycket bättre än jag. Att det är många som klagar på det. Här står det att man ropade brudgummen är här. Men han är inte här. Men det står, vill jag minnas i grundtexten, att han kommer. Han kommer. Han är på väg. Vi kan inte säga att Jesus är här. Han är här i anden, men han har inte kommit för att hämta sin brud, och han har inte kommit för att upprätta tusenårsriket heller. Och utan vi upplever att han är på väg. Anskriet. Det betyder, står det i någon ordbok jag läste, att någonting ska hända. Någonting ska hända. Ett gammalt ord. Anskriet, det gör ett rop, står det nu. Men anskriet, det har med aning att göra. Vi anar han kommer snart. Vi kan inte säga det med säkerhet. Men vi anar han kommer snart. Vi anar det. Och därför ser vi till att vara redo. Vi ser till att ha med andens olja att göra. Så att vi kan vara beredda när han kommer. Och det är det här som framgår här i beskrivningen av Lammets bröllop. I Uppenbarelseboken 19. Dess brud har gjort sig redo. Skinande rent linne har hon fått att klä sig i. Linnet är det heligas rättfärdigt. Det är bröllopskläderna som kallas det vita linnet. Alltså den vita dräkten som är kännetecknet för den andliga renheten genom Jesu blod, strävan att leva ett rättfärdigt liv, inte i lag och paragraf, men leva under blodets kraft och syndernas förlåtelse och kraft i den heliga anden. Det rena linnet, bröllopskläderna, är väldigt viktigt att man har. Det framgår speciellt i den här välkända liknelsen i Matteus 22. Det är rätt intressant, och det finns väl en del som inte vill tolka det så. Men jag tycker att det står ganska tydligt där. Om en konung som tillrädde ett gästabud och en son. Och det kan ju inte vara någon annan än Gud i den här liknelsen. Han tillrädde ett gästabud och sin son. Och det var Jesus. Guds son. Och det som var bjudna, judafolket alltså, det var liksom inte värdiga att ta emot det här på en gång. Och därför gick kallelsen ut till hedningarna. Och det står här att konungen säger till sina tjänare att allt är färdigt i vers 8. Allt är färdigt för bröllopet, men det inbjudna var inte värdigt. Gå därför ut till vägskälen och bjud alla ni ser till bröllopet. Tjänarna gick då ut på vägarna och samlade alla. De mötte både onda och goda, och bröllopssalen fylldes med bordsgäst. Här ser det ut som att man kommer till himlen på en gång. Men det kan inte vara. För det var både onda och goda. Och till himlen kommer inga onda. Men till församlingen kan det komma onda. Inte i den bemärkelsen att det är uppenbara syndare. Men det finns människor som slarvar med sitt andliga liv. Och man står med i församlingen. Man kan vara en församling på 1000 medlemmar och 500 syns aldrig. Skulle man kunna se det här med Guds ögon, så var det kanske bara 300-400. Så mina vänner, det här är bara nu ett antagande jag säger, det är inget påstående. Men jag bara säger som en allvarlig tanke.
Man bjöd både onda och goda. Och jag grubblade på det där ett tag vad som kunde menas med det. Men då läste jag i en bibelförklaring en intressant sak. Och det var det att i dessa bröllop i Judaland, där bjöds man först till en förfest. Och den förfesten var en glädjefest, för man var bjuden till det stora bröllopet. Och där dunkade man i ryggen och där kände man igen varann och lärde känna varann. Det är församlingen. Där är vi i förfesten, tror jag, till den himmelska festen. Vi väntar Jesus. Och det kom en stund. Och alla de här, det var givetvis då klädda i bröllopskläderna. Och det berättades också i den där boken att vid ingången till en, till exempel konungens palats, så bjöds en slags klädnad man sätter över sig som var bröllopskläderna. Och det här var kännetecknandet att jag är värdig. Jag är bjuden till bröllopsfesten. Och så väntar man på konungens ankomst. Och när konungen kom så såg han ut över församlingen. Och det är en väldigt allvarlig tanke. Och då såg han en som inte bar bröllopskläder. Och jag tror inte att Jesus menar att det var bara en. Utan det kommer att finnas fler. Han såg i alla fall en representant, kan man säga, som jag upplevde. Utav det som inte tagit på sig bröllopskläderna utan kommit in ändå. Och Jesus säger, jag är dörr. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Det finns bara en väg där man får bröllopskläderna. Och det är den rätta dörren. Den rätta ingång. Går man in en annan väg så är det fel. Jag brukar tänka ibland när det gäller det här. När vi var grabbar och var nyfikna på cirkusar och såna här arrangemang som kom till den lilla småstad där vi bodde då. När jag var i yngre tonåren, nästan barnaåren, så blev vi nyfikna. Och vi vill ju så gärna se de vilda djuren, lejon och alla som de hade på den tiden i burar. Och vi satte dem upp stängsel runt om. Stora pressändningar och allt möjligt så det gick inte att komma in. Man måste gå och betala inträde för att komma in. Och då gjorde vi någonting som vi kallar för planka. Vi klättrade upp i trädet och så hoppade vi över när ingen såg det. Så gick vi där inne, sist som vi skulle ha betalt på det kostade. Och det finns kristna som har kommit den vägen, så kallade kristna. Man har kommit med utan bröllopsklädet. Jesus säger till Nikodemus att du måste födas på nytt. Utan att bli född genom vatten och ande kan du inte se Guds rike. Du måste bli född på nytt. Och det är viktigt att vi poängterar det när vi talar med människor om Jesus. Du måste tro på Jesus och bekänna honom som din Herre. Så du blir född på nytt. Och här talas det alltså om en personlighet som inte var det. Och då säger Jesus, eller säger konungen här, han sa till honom i vers 12, min vän, hur kom du in hit utan bröllopskläder? Mannen teg, står det min bibel. I den gamla bibeln stod det, och han kunde inte svara. Det går an att svara och svara och diskutera. Men en dag står vi inför den allsmäktige Gud och kan vi inte svara. Vi kan inte svara. Och vi som har velat tjäna Jesus, vi ska, som vi sa vid kaffebordet, några vänner här, att vi ska stå där som stackars hjälplösa tjänar och tjänar in. Och Jesus säger att vi ska säga, ja, vi har bara gjort det vi var skyldiga att göra. Där ska både Benjamin och ni
vara med. Ja, det ska stå där och säga att vi har inte gjort någonting, vi har bara gjort det vi var skyldiga till. Det är det som är frälsning. Halleluja. Att tjäna Jesus. Halleluja. Och ingen annan. Skinande vitt linne. Och det här, mina kära vänner, det är någonting väldigt underbart. Som är väldigt viktigt för Guds församling. För att det är ju ändå så att en gång ska vi stå inför Kristi domstol. Och det här är ett brännande kapitel. Men ett allvarligt kapitel. Och ett viktigt kapitel. Men samtidigt säger Jesus att den som tror på mig ska inte komma under någon dom. Men det gäller den yttersta domen. Men vi ska alla en gång stå till svars. För hur vi brukade det pund som vi har fått. Och det blir belöningar, inte i jordisk bemärkelse, inte alls. Utan i en himmelsk härlighet alltihop. Så när det ena efter det andra brinner upp som vi kan studera om i andra Korinthierbrevet 5 och 10. Vi behöver inte gå igenom det nu. Men det talas där att de som har byggt med metall ska få en underbar välsignelse. Men begynnelsen, det är att någon annan grund kan ingen lägga än den som är lagd, Jesus Kristus. Man har byggt på grund, man är frälst, men man kan vara så i sitt liv att man inte använder det pund som Gud har gett. Och det som har byggt med hö och strå, världsliga saker och mänsklig beröm och allt det där, det brinner upp. Men själv blir han frälst, för grunden står fast. Men så som genom eld. Och här är inte frågan om man skärseld som andra kan köpa sig fria ifrån. Utan här är frågan om att han som har ögon som eldslågor, den dagen, säger Jesus, säger Guds ord, ska uppenbaras i eld. Och när vi läser i första kapitlet i Uppenbarelseboken beskrivningen av Jesus i all härlighet, så står det hans ögon vad som eldslår. Han ska se oss. Och han ska se vår livsgärning. Och han ska bedöma oss. Och vi ska få gå in i hans härlighet. Men vi kommer nog att känna att vi kunde ha gjort det bättre. Vi kunde ha gjort det bättre. Kristi dag, det står det här när det gäller Kristi domstol i andra Korinthierbrevet 5 och 10, ni kan ju själva gå igenom det sen hemma om ni vill. Det kallas Herrens dag. Och vi ska läsa våra bibelställen om det. Vi kan först titta på första Korinthierbrevet 1 och 2. Där man talar om Herrens dag. Och vi läser där den 8:e versen. Han ska, där skriver alltså Paulus till församlingen i Korinth. Han ska också styrka er ända till slutet. Så att ni inte kan anklagas på vår Herre Jesu Kristi dag. Den dagen är uppryckande. Och i samband med det så får vi belöningen. Och vi får uppleva det höll att tro på Jesus. Ja. Grunden står fast. Grunden står fast. Men tänk efter. Vad har jag fått för pund? Vad har jag fått för gåvor att använda? Bruka dem. Gör vad du kan för att tjäna Gud med detta. Så du med stor glädje tar emot himmelens härlighet. Nu tror inte jag att den här belöningen är att jämföra med jordiska belöningar. Utan det är på ett oerhört övernaturligt sätt. Och vi kommer att uppleva det här på ett himmelskt vis. Alla är frälsta av nåd. Ingen är värdig något mer. Men här är det frågan i Guds ögon. Vad kunde vi göra? Och vad gjorde vi inte? Så det här ska sporra oss till goda gärningar. Det stod att det vita klädnader är rättfärdigas gärningar.
Och någon har sagt att här nere i livet behöver vi vår levnad, vår himmelska levnad. Här lever vi så att vi får den rätta levnaden. Herrens Jesu Kristi dag. Vi står, läser också om den i det femte kapitlet i samma brev. I femte kapitlet, femte vers. Där börjar han tidigare att säga, när ni är samlade och min ande. Ja, här gäller det alltså en man som hade fallit i synd. Han hade tagit sin fars unga hustru tydligen och begått synd. Och nu skulle man tukta honom i församlingen. Så han skulle skämmas och stå utanför, precis efter beskrivningen i Matteus 18, att när man inte lyssnar så var han som en främling för det. Det var den tidens, och som borde vara nutidens församlingstukt som vi har i Matteus 18. Nu skulle man gå till rätta med den här mannen. Och när ni är samlade och min ande är hos er. Han var ett i anden med dem, fast han levde fjärran ifrån. Min ande är hos er, vår Herre Jesu makt. I vår Herre Jesu makt ska den mannen som alltså hade syndat överlämnas åt Satan till köttets fördärv. Och det låter ju fruktansvärt. Men det står ändå här, för att anden ska bli frälst på Herrens dag. Det är märkliga saker som inte är så lätt att förklara. Men det är faktiskt så att genom att den här mannen fick känna konsekvenserna utav sin synd, så gjorde han av allt att döma bättre. För i det andra Korinthierbrevet, där ska jag inte leta reda på den versen nu, jag bara säger det att där verkar det som att Paulus vädjar till församlingen, vad barmhärtig han nu mot den här mannen. Nu ska ni möta honom med kärlek, för han ångrar sin synd. Och så blev han räddad till Herrens Kristi dag, med det rättfärdiga stod. Så mina vänner, det här är en intressant sak. Andra Korinthierbrevet 1:14. Där säger Paulus i vers 13, kan vi börja. Det vi skriver till er är inget annat än det ni läser och kan förstå. Och jag hoppas att ni till slut ska förstå det ni redan delvis har förstått. De har inte förstått allt, men han tyckte de hade delvis i alla fall förstått om oss. Att vi är er stolthet, liksom ni är vår stolthet, med namn på Herren Jesu dag. Så en dag ska vi stå med dem som vi har vunnit, halleluja. Och vara inte mänskligt sett stolta, men lyckliga över att vi har fått vara med om detta. Att rädda människor för himlen. Ja. I Filipperbrevet, det första kapitlet, ska vi läsa. Filipperbrevet 1:6. Där står det så här. Han skriver till församlingen i Filippi. Och jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk i er också ska fullborda det till Kristi Jesu dom. Alltså det rättfärdiga stod. Kristi domstol. Och den tionde versen. Så att ni kan avgöra vad som är viktigt och vara rena och fläckfria på Kristi dag. Rika på rättfärdighetens frukt som Jesus Kristus ger Gud till ära och pris. Han ska belöna oss på Kristi dag. Och vi kan läsa också det andra kapitlet och 16 vers. Där talar han om att det ska hålla fast
vid Guds ord, då blir det en ära för mig på Kristi dag. Att jag inte har kämpat förgäves eller arbetat förgäves. Det blir en underbar välsignelse för oss. Om vi på rätt sätt har undervisat människor. Och om vi på rätt sätt har tagit hand om syndare av alla slag. Både så till synes rättfärdiga syndare som väl som uppenbara syndare. Så att vi kan hjälpa varandra att nå fram till att vi ska möta Jesu på Herren Jesu Kristi dag då han hämtar sin brud välkommen till bröllopsfesten. Med glädje stå fram inför honom. Därför att vi har tjänat honom uppriktigt. Vi ska också nu läsa ett annat stycke. I en annan stycke av vad jag vill säga här. Och det är också från Uppenbarelseboken 19. Och då går vi vidare. Vi börjar där i den 11:e versen. Där ska jag läsa ett helt sammanhang. Och det här handlar om när Jesus kommer för att döma världen och antikrist. Och då han sätter sina fötter på oljeberget och då han stoppar det tredje världskrigets avslutning tror jag. Som jag tänker mig är det vi talar om Gog och Magog här och så. Och som vi ser begynnelsen av idag, hatet mot Israel. Hatet mot Israel. Ja, det där läser jag om i Zakaria 14. Och jag läste för er tidigare, vid tidigare besök här. Då det berättas om hur Gud ska dra alla hedna folk till strid mot Jerusalem. Och till början så ser det ut som det är fullständigt slut med Israel. Och det äntligen får som de vill dessa fiender till Guds folk skjutsa ut dem i Medelhavet. Och när det ser ut som det, då ska jag träda fram som i forna dagar, säger Herren i sin gåva. Och då ska jag hjälpa mitt folk och rädda det. Och då säger Zakaria 300 år före Kristi födelse, då ska Herre min Gud komma och sätta sina fötter på oljeberget. Och han ska komma med sina tusende heliga och det är församlingen. Då kommer han med bruden, halleluja, som har firat landets bröllop. Och så här beskriver Johannes det, vad han fick se i uppenbarelsen på Patmos, ifrån 11:e versen. Och jag såg himlen öppen, och se en vit häst, och han som satt på den hette Trofast och Sann. Och han dömer och strider i rättfärdighet, det är Jesus det. Hans ögon var som eldslågor, då har du eldslågorna igen, de ska pröva oss. Och som ser vad vi går för. Och på sitt huvud bar han många kronor. Han hade ett namn skrivet som ingen känner utom han själv. Och han var klädd i en mantel som var doppad i blod. Halleluja. Och hans namn är Guds ord. Ordet bodde mitt ibland oss. De himmelska herrarna, nu ska jag se vilka det är, följde honom på vita hästar och de var klädda i vitt, rent linne. Bröllopskläderna hade de på. De kom från Lammets bröllop tillsammans med konungars konung och herrarnas herre för att besegra djävulen och avsätta antikrist. Upprättade tusenåriga riket. Ur hans mun kom ett skarpt svärd som han ska slå folket med och han ska styra det med järnspira och han ska trampa Guds den allsmäktige stränga vredes vinpress. Och så en mantel och på sin höft har han ett namn skrivet, konungars kung och herrarnas herre. Det kan inte vara någon annan än Jesus. Och jag såg en ängel som stod i solen.
och ropade med stark röst till alla fåglar som flög uppe på himlen. Kom och samlas till Guds stora måltid. Så ska ni få äta kött av kungar och befälhavare och mäktiga män. Kött av hästar och deras ryttare. Och kött av alla människor, fria slavar, små och stora. Och jag såg vilddjuret, alltså antikrist, och jordens kungar och deras härar samlade till strid mot ryttaren på hästen och mot hans häst. Och vilddjuret greps tillsammans med den falska profeten som hade gjort tecken inför vilddjuret och därigenom förlett dem som tagit emot vilddjurets märke och tillbett dess bild. Båda kastades levande i eldsjön som brinner av svav. Det andra dödades med svärdet som gick ut ur ryttarens mun. Och alla fåglar åt sig mätta av deras kött. Jag läste för en tid sedan en rapport från ornitologer som hade studerat fåglarna nere i Harmageddon, slätterna och bergen där. Och där påstod han, jag ska leta reda på den exakta citatet, jag ska ha det någonstans, men jag minns det klart, att de menar att de hade studerat gamarnas äggläggning. Och en gam, säger man, lägger bara ett ägg och omgången. Man lägger bara ett ägg, andra fåglar kan lägga fler ägg. Men nu hade man sett i gamarnas nästen många ägg varje gång. Och mina vänner, det där är liksom en förberedelse till den här kusliga festen som fåglarna ska få. Det är intressant. Gud han styr. Ja. Konungars hjärtan som vattenbäckar. Yes. Inte så att det går dem väl alla gånger. Men en del går det illa för att det goda ska få det bra. Så Gud styr allsamt. Här tror världspolitikerna, nu är det jag som styr. Men det är Gud som är med och flyttar på schaktigheten. Han vet hur det ska gå. Och när vi tror på honom, när vi litar på honom, då kan vi vara trygga. I min faders hus var era hjärtan var inte oroliga eller försagda, säger Jesus i Johannes 14. I min faders hus är många boningar. Om så inte vore skulle jag gå bort för att bereda er rum. Men om jag så gör det så ska jag komma tillbaka och ta er till mig. För jag vill att ni ska vara där jag är. Och i sin översteprästliga förbön säger han i Johannes 17 till fadern. Fader, låt er som har varit med mig få vara med mig och se min härlighet som jag hade innan världen blev till. Tänk mina vänner, vilken framtid. Underbart. Så vi behöver inte gå och skrämma varandra om Kristus domstol. Utan vi är på grunden, halleluja. Och vi litar på den. Vi ska till himlen och vi ska göra så gott vi kan med det pund som Herren har gett oss. Och där ska slutstriden vara. Och vi läste här om det skarpa svärdet som gick ut från ryttarens mun. Och vi känner så väl till hur det står att Guds ord är ett skarpt svärd som tränger igenom. Och den dagen då Jesus kommer, om man nu ska se honom på en vit häst eller om han kommer i alla änglars och heligas härlighet och sätter sina fötter på Oljeberget. Den dagen kommer svärdet att gå ut över. Då kommer svärdet, ordets dömande svärd, för det som inte har trott på honom. Då kommer svärdet att gå ut. Och därför är det fruktansvärt tanke att bli kvar när Jesus kommer. Och bli offer för vilddjurets märke. Det som vi hörde här, eventuellt med att mista huvudet. För det står i Uppenbarelseboken 20
när Jesus kommer ner på jorden och domen ska avkunnas över den då levande mänskligheten, då ska jämväl det som har mist sina huvuden för evangeliets skull uppstå och få förhärligade kroppar och delta i den första uppståndelsen. Den första uppståndelsen, det är den som sker när Jesus hämtar sin brud. Det är Kristus döda uppstår i förhärligad gestalt. I en sån gestalt som Jesus hade när han dog och uppstod från de döda. Och det som då lever ska förhärligas i ett nu, i ett ögonblick, över hela jorden, samma ögonblick, där det är natt och där är dag, i samma ögonblick ska vi mötas på skyarna, undan den kommande vredesdom. Det finns många bibelord om det. Om någon värre vredesdom kan man väl knappast tänka sig den som uppenbar sig i boken berättar om vredesskålarna, domspassud. Jag tror inte vi behöver gå igenom det för att bli renade. I så fall så är ju inte Jesu blod det enda som renar oss. Det är egentligen bara Jesu blod som renar oss. Och det har hänt i alla år, i både i dessa årtusenden som ligger bakom. Det har hjälpt idag. Jag kommer att hjälpa. Jesu blod, halleluja, renas från all synd. Då ska Herren upprätta sitt rike. Och han ska välsigna sitt folk. Och då ska vi få uppleva belöningen för att vi har tjänat Jesus. Amen. Vi ska avsluta den nu. Vi kan bedja en liten stund. Och vi ska fortsätta sen med tusenårsriket. Och Satans definitiva besegrat. Då allt ondska ska man inte göra. Finns det ondska i tusenårsriket? Ja, vi ska tala om det. Då får vi se. Vi fortsätter där efter rasten. Herre, vi tackar dig för ditt ord. Hjälp oss att tyda det, Herre, så att vi är redo när du kommer. Herre, det finns fel och brister och du ser oss. Du tänker där var vi stått och det är nåd är det att vi inte är ute med oss. Hjälp oss att en dag uppleva all den himmelska härligheten som vi får utan nåd, inget annat. I Jesu namn. Amen. Det är kanske är något mer som vi lever oss i. Jag ska läsa några, jag skrev upp här i onsdags kväll så att jag tittar lite i Emanuel Minos bok. Och det var ett par saker här som jag tyckte var så väldigt träffande. Han talar om avfallets plats, eller avfallets tid, om yttersta tiden. Han indelar avfallet i tre grupper. Först ska jag tala om bristfällig förkunnelse om Jesu återkomst. Det profetiska ordet renaktas. Det är ju det som är så farligt. Och så säger han nummer två. Bristfällig bibeltrohet. Tolka skriften på grundval av sina egna åsikter. Det är det som teologin håller på med, tyvärr i vissa fall. Många fall, de flesta fall faktiskt. Att man säger, ja det står så här, men man kan också säga så här. Ja. Och så säger den så här, och så säger den så här, då vet man ingenting. Det är bättre att tro en gång. Jesus han sa, jag prisar dig Fader att du har fördolt detta för det visa och kloka professorer och teologidoktorer. Det sa han inte, men det menar han. Han öste inte mycket krut på den tidens teologier, de skriftlärde. De var den tidens teologer. Och det var de som korsfäste Jesus. Det var de som fick med sig en pöbelhop som drog iväg upp mot Golgata. Och den enda gång jag var i Israel så tänkte jag på att denna historiska gata som heter Via del Rosa, det låter så vackert, men det är ju en liten gränt, tyckte jag. Uppe genom gamla stånden. Varför gick de där? Jo, för de var rädda för folkmassorna som fanns där nere vid tempelområdet. Och de hade gått där, då hade de fått alla judarna emot sig. Men nu fick de ihop en grupp
som skrek bara för de fick betalt. Och så ropar de korsfäst, korsfäst, så fick de upp honom på korset. Det var den tidens teologer. Det var det. Översteprästerna, fariseerna, det skriftlärde. Det var de som kunde skrifterna. Och de kunde ha tagit emot Jesus, men de ville det inte. De ville det inte. Och när man kom och frågade, vad ska judarnas konung födas? Ja, då måste Herodes den väldige kalla på de här skriftlärde teologerna. Vad står det nu? Vad ska han födas? Ja, jo, men det står i Betlehem. Så långt visste de, men de ville inte ta hand om honom. De tog emot honom som föddes i Betlehem. De kallade honom för Nazaré, fast han inte var från Nazaret. Han föddes i Betlehem, som judarnas konung skulle födas. Ja. Vi ser där hur det här har funnits i hela historien. Och det finns idag. Och jag menar inte att döma alla teologer långt därifrån. Det finns många fina. Men det finns också en sådan teologi som bortförklarar det enkla sanningen. Som vi har sysslat med här i mötena. Och det ska vi fortsätta med. Tack och lov. Vi ger oss inte. Ja. Det här är också en sak som han citerar, den här gamla, ni vet alla, 90-åriga damen som gav Minos en sån profetia, ja, som gäller den yttersta tiderna. Och då fäster jag mig för några rader här. Folk, det här är som hon såg då skulle ske i de yttersta dagarna. Och det här är precis vad som sker nu. Folk vill inte gärna höra om synd och nåd, lag och evangelium, bot och bättring. Ett nytt slags förkunnelse övertar talarstolarna. Det handlar om att söka lycka, framgång och materiellt välstånd. Ett slags lyckoförkunnelse breder ut sig. Kyrkorna börjar stå tomma. Samma sak med bönhus och väckelselokaler. De troende vill inte följa Jesus på den smala vägen. Tänk att detta såg hon för många år sedan. Och vi vet allesammans det där. Det fantastiska, den där gamla kvinnan som fick en sån visdom från Gud. Kära Gud. Ja, vi landade i detta fantastiska då Jesus ska landa hos dejan på Oljeberget. Och då står det, vet ni, i Uppenbarelsebokens första kapitel. Jag ska inte stanna så länge för. Jag ska bara nämna om den sjunde versen som vi så väl känner till. Att det står så här. Se, han kommer med molnen. Och varje öga ska se honom. Det tror jag ska ske genom televisionen. Även det som genomborrat honom, judafolket. Och jordens alla stammar, vad ska de göra? Ska de säga halleluja, nu kommer han? Nej, det står alla ska jämra sig för hans skull. Jag använder en speciell översättning. Men alla folk ska jämra sig. Varför gör de det? Jo, det som är här då, det har tillbett Jävlen, kan man säga, tagit antikristmärket. Det går förlorat. Många, de flesta. Och därför, mina vänner, så är det fel egentligen översatt. Det som står i Apostlagärningarna 2. Vi kan läsa det också. Apostlagärningarna 2. Det är Joels profetia. Som Petrus citerar på pingstdagen. Och då säger han bland annat så här. Vi kan ta den sista versen. Så, vers 20. Solen ska vändas i mörker och månen i blod. Innan Herrens dag kommer den stora och strålande, står det i min översättning, men härliga står det väl i de flesta. Men det intressanta är faktiskt att jag fäster mig för det där. Att Joels profetia som citeras här. När man läser den direkt i Joels bok, andra kapitlet. Då står det den stora och fruktansvärda.
Och då har jag grubblat på varför står det härliga när Petrus citerade. Mm. Men då hittade jag, nu ska man väl inte tro på allt vad teologerna säger, då talar jag emot mig själv. Men jag brukar läsa i studiebibeln, ni vet de här fem röda tjocka banden, är fantastiska. Och där kan man ju också se, fast när man är olärd så kan man se grekiska ord, grundtexten, vad det ska vara egentligen. Och då hade det stått, och står det där i studiebibeln, en intressant sak, att om det här härliga, ordet härliga, kommer från Septuagintans översättning, det är 70 skriftlärde som översatte Nya testamentet omkring år 200. Från hebreiskan till grekiskan. Det ursprungliga ordet är fruktansvärt. Så alltså detta har följt med bibelöversättningarna faktiskt. Sen får vi tro vad vi vill, men jag tror på det här faktiskt. Att det kan inte innebära den stora och härliga. Utan det är ett dag då människor ska jämra sig. Varför då? Jo, de ser ju att de har fel. Det här var ju Messias. Det är ju han. Halleluja. Så det är bra att vi nu känner igen honom. Vi älskar Jesus. Halleluja. Och vi ska vara med den dagen då han kommer och upprättar sitt rike. Och nu ska vi läsa om det. Vi har läst i Uppenbarelseboken 19 hittills, och vi slutade med fåglar åt sig mätta efter detta fruktansvärda slag vid Harmageddon och inför Jerusalem. Och vi läser nu från 20 kapitlet och till och med den sjätte, första till och med sjätte versen. 20 kapitlet från första versen och till och med den sjätte. Och jag såg en ängel komma ner från himlen med en nyckel till avgrunden och en stor kedja i hand. Och han grep draken, den gamle ormen som är djävulen och Satan, och band honom för 1000 år. Sedan kastade ängeln honom i avgrunden och stängde och förseglade den över honom, för att han inte mer skulle förleda folken förrän de 1000 åren nått sitt slut. Därefter ska han släppas lös för en kort tid. Och jag såg troner, och de som satt på dem fick rätt att döma. Och jag såg själarna av dem som hade blivit halshuggna, där vid martyrerna under vedermödan, för Jesu vittnesbörd och Guds ord, och som inte hade tillbett vilddjuret och dess bild, eller tagit emot märket på sin panna eller sin hand. De levde och regerade med Kristus i 1000 år. De fick ta del i den första uppståndelsen. Men de andra döda levde inte förrän de 1000 åren hade gått. Detta är den första uppståndelsen. Salig och helig är den som har del i den första uppståndelsen. Över dem har den andra döden ingen makt, utan det ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. Ja, jag var hos broder pastor nu hemgången av Nerdal i Malmö som ung och hade ungdomsdagar under flera påskhelger. Så vet jag, han berättade för mig om en gammal syster, alla var ju gamla mer eller mindre. Men det var en syster i alla fall där som hade för vana och ville bestämma i församlingsmöten och så. Och så ville hon och så här skulle det vara. Och hon hade ett älsklingsord, och det var att då ska vi regera, sa hon, med honom i 1000 år. Det tyckte hon var någonting att se fram emot och få regera. Så det där ordet tyckte hon om. Men det blir nog inte på det sättet, utan det blir att vi får vara med i hans härliga gemenskap. Då har vi förhärligade kroppar, odödliga kroppar. Vi har förhärligade kroppar, och jag inbillar mig att vi är i de bästa åren, 30-årsåldern, förhärligade.
Ingenting av den här jordens elände har fördärvat våra kroppar. Så vi ser både si och så ut och vi går igenom både det ena och det andra. Nej, då är vi för här. Och tänk att vi har inte, vi behöver inga bilar, vi behöver inga flygmaskiner. Vi kan bara fara iväg någonstans. Precis som när Jesus hade, vi ska få den kroppen Jesus hade. Det står att i 40 dagar visade han sig för lärarna. Han gick inte med dem, utan han bara försvann och så var han där igen. Det är den förhärligade kroppen. Så det blir en väldigt mild regering. En underbar tillvaro. Fantastiskt. Men judafolket, det ska få bli i församlingens ställe. Det är min fasta förutsats. Det står att från Sion ska lag utgå. Och vi ska läsa en härlig profetia om det ifrån Jesaja 2, ja. Jesaja 2. Jesaja 2 ifrån den andra versen. Här talas det om vilken ställning gudafolket ska ha under tusenårsriket. Så det talas både om och om tusenårsriket. Det ska ske i den yttersta tiden att berget med Herrens hus, alltså tempelberget, ska stå fast grundat och vara högst bland bergen, upphöjt över höjderna. Det ska bli en väldig jordbävning när Jesus stiger ner på Oljeberget. Berget ska spricka med natur och geologerna har redan upptäckt en rämna som gör att kommer det en riktig granat eller någonting så delar sig berget. Och det ska ske när Jesus kommer tillbaka och judafolket ska få räddas genom den där dagen. Det är en historia för sig. Alla hedna folk ska strömma dit. Många folk ska gå i väg och säga: kom, låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds hus. Han ska lära oss sina vägar, så att vi kan vandra på hans stigar. För undervisning ska gå ut från Sion. Budskapet om frälsning ska gå ut från Sion. Och Herrens ord från Jerusalem. Guds ord, evangeliet. Han ska döma mellan hedna folk och skipa rätt för många folk. Då ska de smida sina svärd till blodbilar och sina spjut till vingårdsknivar. Folk ska inte lyfta svärd mot folk och inte mer öva för krig. Kom, ni av Jakobs släkt, låt oss vandra i Herrens ljus. Det här är alltså en underbar profetia om att alla är inte frälsta i tusenårsrik. Men man ska hylla Jesus. Och man kommer att älska honom. Men alla är inte pånyttfödda för det. Utan man kommer att uppleva en tid av välmåga. Och detta som vi läser om tusenårsrikets välsignelser. Då ondskan inte längre ska ha fäste, utan man ska bli fullständigt bortskämd utav djurlighet. Ondskan och djuren är borta. Alla är snälla, alla är fina, det finns inte hat eller så. Men så ska vi tänka att det är 1000 år. Om det nu är mänskligt sett eller inte, så innebär det en oerhört lång tid. Och är det efter Guds mått också är det ännu längre. Men om vi tänker oss våra 1000 år, så blir det generation efter generation efter generation. Och de människorna som lever på jorden när Jesus stiger ner på Oljeberget och som inte förgås i straff, det är människorna som kommer att vara med i 1000-årsriket. Det kommer naturligtvis att tillbedja Jesus, men det spritar inte det hela jorden. Och det är därför judafolket ska inta församlingens plats och sprida evangelium över hela jorden. Det är åtminstone min fasta övertygelse, och det läste jag om mycket i Lewi Petrus böcker från tidigare år. Hur det är judafolket som ska överta församlingens
För församlingens tid är slut då. Då är vi med Jesus och regerar som det heter. Och så kommer folket, judafolket, att upprättas och bli Guds folk, synligt för hela världen. Och ringa. Så lag ska utgå från Sion. Det ska gå ut ifrån Jerusalem och ut ifrån judafolket. Och man ska ta i deras mantlar och säga: lär oss Herrens väg. Lär oss evangelium. Lär oss. Men så står det en mycket märklig sak, att djävulen kommer lös efter 1000 år, i slutet av 1000 år. Vi läste här att därefter, alltså folket ska vara där i 1000 år. Och man förseglade platsen där man fängslat djävulen. Där och där, han ska för att han inte mer ska förleda folken förrän det 1000 åren nått i slut. Därefter ska han släppas lös för en kort tid. Och då kan man ju faktiskt ha orsak att tänka: varför gör Gud så? När han nu äntligen har fått tag i djävulen och han har fängslat honom, varför släpper han lös honom igen? Och där har vi, då tror jag vi har svaret i detta, att alla är inte frälsta i 1000-årsriket. Det talas om Gog och Magog, att han ska gå och locka dem. Och nu tror inte jag det är samma mening som i Hesekiel 47, för där tror jag det gäller det sista kriget mot Jerusalem. Men här är det som ett tecken på: nu rustar de igen, de här herrarna. Och vi läste här att vi kan läsa om det från 7:e versen. Det har vi inte läst än. Men när det 1000 åren har nått sitt slut, ska Satan släppas ut ur sitt fängelse. Så det kan man ju verkligen undra. Och han ska gå ut för att förleda folken vid jordens fyra hörn. Gog och Magog dyker upp här igen. Och samla dem till striden. Deras antal är som havets sand. Så här är en liten klick. Utan det är en jättearmé. Det är alla världens onda människor, kan man säga, som finns att leta upp, hittar djävulen. I slutet på 1000-årsriket. Det drog upp över hela jordens vidd och omringade det heligas läger och den älskade staden, Jerusalem alltså. Men eld kom ner från himlen och förtärde dem. Och djävulen som hade förlett dem kastades i sjön av eld och svavel. Där också vilddjuret och den falske profeten är. Och det ska plågas dagarna i evigheternas evighet. Så här släpps djävulen för att han och hans efterföljare ska för evigt försvinna. Så det är hemligheten, har det blivit för mig i alla fall, varför djävulen släpps loss i slutet av 1000-årsriket. Det är för det ska bli ett tillfälle att utrota ondskan på jorden. Det ska, och nu förkunnar en del, som jag har nämnt tidigare, att vi ser fram emot att vi ska gå in i 1000-årsriket. Jag ser fram emot att vi ska gå in i himlen. Det är det fullkomliga. Och där ska vi fira lammets bröllop. Och det sägs, så det heter, vi vet att judarna hade då 7 dagars bröllopshögtid, så att säga. Och då menar man att lammets bröllop ska vara 7 dagar, en vecka under vedermödans tid här på jorden. Och det är möjligt. Och sen ska vi återvända med Jesus till Oljeberg. Som vi talade om förra timmen. Och så ser vi i nästa avdelning en stor vit tron.
Nu är vi framme vid den yttersta domen. Och det är här slutet kommer. Det finns en del som menar vad, ja, vad ska jag säga, Idra Radio gjorde ett väldigt misstag när de sände ut en inladning i en tidning för en tid sedan. Där det stod, Jesus kan inte komma än förrän alla hört evangeliet. Och det är klart, om man läser på sitt sätt Matteus 24, där det står att all evangelium ska gå ut till alla folk. Sedan ska slutet komma. Men slutet har inte kommit vid uppryckandet. Utan det är om vi ska gå fram till yttersta domen, då kommer slutet. Utan under hela kristendomsriket och under vedermödan, när bruden är uppe, så ska martyrets tid komma, som K.G. Larsson säger. Då ska martyrets tid komma för det som orkar det. Men slutet är inte när församlingen lyfts upp. Utan det blir här vid den stora vita tronen. Och vi ska läsa om det också i slutet av 20 kapitlet från 11 versen. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel. Och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades. Och ännu en bok öppnades, livets bok. Och de döda dömdes efter sina gärningar. Efter det som stod skrivet i böckerna. Och havet gav igen de döda som fanns i det. Och döden och helvetet gav igen de döda som fanns i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Och döden och helvetet kastades i eldsjön. Det förgicks. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden som vi är räddade ifrån. Och om någon inte fanns skriven i livets bok, kastades han i eldsjön. Men säger man kanske så här, att har inte alla dessa som fanns i livets bok räddas, rycks undan, så är det fel. För då har vi det att under tusenårsriket måste människor bli skrivna i livets bok för att bli räddade för evigt. Så det är många här, därför måste livets bok också öppnas. Så att det blir klart vem är värdig att vara med i den nya himlen och den nya jorden. När det gäller det här med det dödas uppståndelse, så vill det ju till tro för många i forna dagar att kunna tro på det faktiskt. För att det är nästan otänkbart att människor som har levt under tusentals år och legat i graven och försvunnit och muntrat bort och det finns ett korn nästan kvar, att de ska kunna stå upp igen och stå till svars för sina gärningar. Men då läste jag en väldigt intressant sak i vårat husorgan hemma, Uppsala Nya Tidning, ganska stor tidning och väldigt välinformerad. Och då skriver de så här en dag för en tid sedan, så fick jag se det här. DNA-koden, generalteologi, heter det. För första gången har DNA från människor som levde redan för 400 000 år sedan, men det går ju inte hit, kunnat analyseras. Resultatet av analysen överraskar forskarna. Vi visar för första gången att det är möjligt att studera DNA från flera hundra årtusen år gamla människoförfäder. Det är oerhört spännande, säger forskarna. Alltså det här är icke-kristna forskare som har kommit fram till detta fenomenala. Att man ska kunna plocka fram den personens personlighet som levde för 10-15 000 år sedan.
Och då skriver en mycket fin broder, han är uppe i 90-årsåldern, han skriver många böcker om uppenbarelseboken bland annat. Nils Ibstedt, han bor i Hässleholm, Skåne. Bibeln är att alla människor en dag ska uppstå från de döda och redogöra för sitt jordelivs gärning. Det låter ju omöjligt. Eftersom Herren har DNA-koden till varje människa kan han helt återställa och uppväcka även den som varit döda länge och vars kroppar blivit förmultnade och förintade. Det är ju fantastiska saker som vetenskapen hjälpt oss med. De som menar att de inte tror på skapelseberättelsen. Men vi vet, halleluja, hur allting blev till. Genom tron förstår vi det. Det är ganska märkligt att vi gör det. Att vi håller fast vid det. Ja, det är en fantastisk tro vi har. Och den har vi fått utan att studera. Vi har fått denna tro. Det kom en teolog till mig efter ett möte hemma i församlingen när jag hade presenterat den här boken Uppryckande. Och han sa ja, sa han. Han är ganska ung, 30-årsman och ting. Jag har studerat, han räknar upp olika universitet och skolor. Han har gått igenom det här punkt och pricka om uppståndelse. Och det här, jag kan inte förstå det här med Uppryckande, sa han. Jag kan inte riktigt fatta det, sa han. Nej, sa jag. Men fattar du skapelseberättelsen, sa jag. Fattar du det? Tror du på det? Ja, sa han. Det gör jag. Ja. Så du tror, du förstår då hur Gud gjorde när han satte ihop en klump lera och så skapade han alltihop med det. Det förstår du, sa. Nej, då såg han lite tom ut. Det är inte lätt att förstå. Men vi tror. Ja. Alltså, här är frågan om att vi tror på vad som står i Guds ord. Vi tror. Här i svenskan har vi ett ord utav tro som tvivlar. Jag tror det är klockan 18, jag tror det är klockan 19. Så vet vi varken utrymme. Och en del säger att jag tror det menas så här i Bibeln. Nej, vi vet, halleluja. Genom tron förstår vi att det här är. Och vi läser dessa härliga verser från första Thessalonikerbrevet 4. Att eftersom vi tror att Jesus har uppstått från döden. Det låter för ymligt egentligen. Eftersom vi gissar att Jesus uppstått från döden. Det gör vi ju inte, vi vet det. Och engelskan heter det, vi liv. Jag vet. Eftersom vi vet att Jesus har uppstått från döden. Så vet vi att vi ska uppstå från döden. Och om hans ande som bodde i Jesus och uppväckte honom från de döda bor i er, står det, då ska också han uppväcka er. Halleluja. Så det här livet är bara en liten passage. Sen ska vi vara med och regera. Då får vi vara med i tusenårsriket och så får vi vara med när det blir nya himlar och en ny jord. Vi ska läsa det också i avslutningen här från Uppenbarelseboken 21. Och jag såg, efter den yttersta domen alltså, och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta och havet fanns inte mer. Och jag såg den heliga stad, den nya Jerusalem, komma ner från himlen från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. Och jag hörde en stark röst från tronen. Se, nu står Guds boning bland människorna. Han ska bo hos dem. Och det ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Och ingen sorg, ingen gråt, ingen plåga. För det som förr var är borta. Och han som satt på tronen sade, se, jag gör allting. Halleluja. Det här är vår tro. Det här är vår tro. Och när jag tänker på Jerusalem, det himmelska Jerusalem, så är det oerhört stort. Jag har ritat in i kartboken hemma
hur stort det ska vara och hur det ska ligga ungefär. Jag tog det efter en amerikanare som har skrivit om det här i en bok, och han hade en ritning på det här. Och när man tittar där så räcker det sig cirka, så det här är bara cirka, över en stor del av Medelhavet, upp till Turkiet och så bort till Eufrat och så ner till havet i en fyrkant. Det är kubformat. Vilket jätteområde. Och mitt i ungefär ligger Jerusalem. Den ska ingen ta ifrån oss. Halleluja. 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 Vi hyllar den här flaggan. Vi tror på Jesus. Frälsningen kommer från judarna. Han var jude. Och i dig, sa Gud till Abraham, ska alla folk bli välsignade. Så den välsignelsen har vi ännu inte fått uppleva. Men vi ska få uppleva den. När han återställer allting. Nya himlar och en ny jord. Där rättfärdighet. Och när det gäller det himmelska Jerusalem, tycker jag det är så vackert det hänger fram i kapitel 21. När ängeln som guidar liksom Johannes runt i himlen. Då säger han så här. Kom, säger han. I vers 9. Kom, jag ska visa dig bruden. Bruden. Som har blivit brud i lammets bröllop. Jag ska visa dig bruden, lammets hustru. Nu är hon inte längre trolovad, utan nu är hon brud. Och han förde mig i anden upp på ett stort och högt berg. Och visade mig den heliga staden, Jerusalem, som kom ner från himlen från Gud. Den hade Guds härlighet, dess strålglans var som den dyrbaraste edelsten. Som kristallklar jaspis. Och jag minns när jag som nyfrälstämningen började plöja i Bibeln. Sög i mig vad som stod där. Och jag beundrade detta som står om den nya Jerusalem. Det är fantastiska beskrivningar. Du kan läsa det sen. Så hajar jag till när jag kom till sista versen. Det 21 kapitlet. Aldrig ska något orent komma in i den. Och inte heller den som ägnar sig åt skändligheten. Utan bara det som är skrivna i livets bok. Som tillhör landet. Det är vårt slutmål än. Halleluja. Och det är det Petrus skriver om. Aposteln Petrus i andra Petrusbrevet. Där han säger... Det välkända orden vi har i andra Petrusbrevet, det är andra Petrusbrevets tredje kapitel, underbara ord. Från tredje kapitlets elfte vers kan vi läsa. När nu allt detta går mot sin upplösning. Det var för nästan 2000 år han skrev det här. Hur helig och gudfruktigt bör ni då inte leva. Medan ni ser fram emot Guds dag. Och påskyndar dess ankomst. Den dag som får himlar att upplösas i eld. Och himlakroppar att smälta av hetta. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar. Och en ny jord. Den rättfärdighet. Halleluja. Så vi hinner kanske inte kapp i miljöförstöringen som vi tänkt oss. Utan den här jorden är skadad på vägen. Så det är inte mycket att bygga sina grundvalar. Utan låt oss bygga på klippan. Halleluja. Jesus Kristus. Han är klippan. Det ska vi hålla fast i. Vi ska inte låta oss inbinda oss något annat. Utan det är han som är klippan. Han är klippan. Halleluja. Halleluja. Låt oss vara i bön. Kära Jesus. Halleluja. Tack för att vi får ära dig Jesus. Vi tackar dig för din stora nåd. Halleluja. Halleluja.
Herre, jag ber dig att du ska välsigna mina kära vänner här. Underbart i den gärning de har att nå ut med evangeliet, Herre. Herre, vi tackar dig för att vi ännu får nå ut med evangeliet i vårt land och våra grannländer. Utan att se sargade och fånga dagarna. Åh, Herre, hjälp oss, förbarma dig. Så vi tar vara på denna nåda tid, Herre. Och vi vet att en dag ska det tas ut, Herre. Vi vet inte när och var och när och klockslag. Men vi vet att en dag är vårt uppdrag slut. Och Herre, vi ber dig att låt oss använda det fullt du har gett oss. Det andliga gåvor som du har delat ut här bland olika länder. Olika gåvor som kanske inte brukas. Som kanske inte används. Som inte gör att man står upp och säger så säger Herren. Utan man använder inte sitt guld. En dag ska vi stå till svars. Vi tackar dig för din nåd att vi får vila på grunden. Men du vet att vi vill göra så mycket. Hjälp oss, Jesus. I denna onda värld, i denna främmande värld, som inte alls känner oss hemma, utan vi känner oss som främlingar. Vi är främlingar. Vi har kommit långt bort i ett främmande land som inte är vårt land. Hjälp oss att vara modiga. Hjälp oss att vara djärva. Hjälp oss att vara frimodiga. Att vara starka, att våga, att orka, att satsa livet om det krävs. Vi vet att det kan krävas. Herre, hjälp oss. Halleluja. Som du hjälpte Petrus, vi talade om igår kväll. Han som fick kallelsen, som var stark, men som skulle avslutas med martyrskap. Herre, hjälp oss i den kallelse du har gett oss. Hjälp oss. Tack Jesus. Halleluja. Vi är kvar i den här bönen nu tillsammans. Vi ber så tillsammans. Halleluja. Låt oss ha en bön atmosfär. Låt oss avskilja oss för Jesus. Där vi sitter. Och är det som du vill ha förbön, så kommer jag gärna ner till dig. Är du sjuk så ska vi smörja med olja. Bedja för din sjukdom att den kommer. Så när vi är bön här så kommer jag ner till dig och ber. Ge den här tecken med en hand så jag ser var du sitter. Du välsignar dig där nere. Är det någon mer som känner behov av förbön här särskilt ikväll? Kommer jag ner till dig och ber för dig. Medan vi är lite bön. Du välsignar dig ikväll. Du är väl så åt och vet. Du ska inte tyst och stilla bara så många sänder. Nu ska vi säga halleluja. Tack Jesus. Tacka Jesus för att du fräns. Tacka Jesus för att du räddar undan helvete. Och är på väg till himlen. Det är bra. Underbar. Gör inte ting om man fick med. Du har allt på behöver. Kära Jesus. Halleluja. Han ska vara med oss varje dag, steg för steg. Och den här sången är ju både en, vad ska jag säga, en överlåtelsebön. Där man säger det att jag vill leva och jag vet att skatten är väldigt erkänd. Vi är så bräckliga vi människor. Det behövs inte mycket så blir vi kantstötta. Jag tror jag har upplevt lite till mans. Men tänk att skatten är densamma. Ja. Och så är det en sån seger framför oss. Slutet av sången. Halleluja för seger du har vunnit. Tack för kraften du ger för varje dag. Tack att bojor och band har försvunnit. Tack för blodet som rann på Golgata. Hur skölden går. Och jag tyckte den är så stark. Vi har en kristna handen.